Fan vad salt den var. Glöm din fucking dröm att jag ska käka kaviar och fucking choklad. Ska du ha din macka idag igen? Ska du ta med en yoghurt i bilen också? Ja. Och din jävla macka va? Alltså det är extremt ljust ute. Om jag tar bort min keps nu, då kommer man se mitt röda hår. Har du med hela frukost? Vad fan? God morgon! Igår så färgade vi mitt hår. Det är rött! Jag tänkte att jag ska vlogga idag igen förresten. Igår färgade jag mitt hår. Det blev rött. Det är därför jag har keps på mig idag. Vill ni se hur det ser ut? Du har inte heller sett hur det ser ut. Kolla. Ett, två. Är det inte så dumt? Nej, jag säger ju det att det inte är så jävla rött som du tror. Det är brunt. Nu är det så ljusbrunt som du vill ha det. Nej, det är inte. Nej, kanske inte, men det är det är fortfarande mormorrött, men det är nice. Alltså det går ju få bättre. Så jag ringde min pappas tjej igår och typ grät. Hej, har du nyckel? Jag ringde min pappas tjej igår och typ grät och hon är frisör, så hon bara, jag fixar det när vi kommer hem. Jag bara, jättebra Jurgi. Nu ska vi åka och hämta doktor. Han åkte till Göteborg idag helt random. Så vi ska till centralen nu och hämta doktor. I förrgår var Oskar här från Mariestad. 4 dagar sedan var min polare Johan och Johanna här från Mariestad. Och idag är doktor här. Fan, jävla. Men nu åker vi hämta imorgon. Du och din jävla macka. Kolla lite att han gör. Jävlar vad du var lika rädd eller? Rädd? Rädd heter han. Ja, rädd. Raed, säger man då? Raed. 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 Kolla! Shit! Gå! Fan, alla grupper. Jag bara, gå! Jag är klar! Har du sagt hej till vloggen? Ja. Betala 100 lax för en kolab. Okej, vi ska baka muffins idag. Nej. Jo, vi blir fett sugna på muffins. Jag ska köpa kläder. Ja, men vi går hem till oss och fixar oss först. Så åker vi ner till salen. Har ni flyttat ihop? Men vi åker hem och fixar oss så åker vi hit sen igen. Okej, Rimo. Du får välja vad vi ska ha i våra muffins. Fuck sake, jag är mätt. Nej, men inte nu. Vi ska inte käka muffins än. Nej, men det är svårt att välja när man är mätt. Okej, vi ska göra 3 olika muffins. Vi har dubbelnugge. Vi har 2 olika Marabou. Nu kör vi. Ja, vad fan. Ska vi ha lite grädde på toppen? Alltså vadå nu kör vi? Vi ska baka muffins. Nu kör vi! Yes, okej, nu är det dags att baka. Vi har grädde, vi har Marabou, vi har dubbelnugge, vi har smör, vi har ägg, vi har mjölk, vi har socker, vi har mjöl. Nej, vi har socker, vi har mjöl. Vi har vaniljsocker, vi har bakpulver och oboj. Nu ska vi blanda ihop det här. Här i. Och så blir det en muffins. En muffins. Inte en muffins, men då blir det en massa muffins. Men vi kör, vi ställer upp kameran här. 2 ägg. Sådär. Snyggt. 1, 2, 5. Och jag försöker jobba här. Men, hur många mat... Vad gör du? Jag bakar. Men kom bli. Kom in! Gå upp nu då! Gå upp när du. Jag tänker inte öppna. Okej, häll i socker. Vill du ha grädde? Får vi också hälsa? Ja. Så. Det blir ju perfekt. Jag kollar, all smet används. Pix, pax och slicka ur skålen. Vad mycket det blev kvar. Ja. Var det god? Mm. Hur många poäng? Av 17. 17. Var den det? Får jag smaka? Det är lätt 17. Okej, nu har jag precis tagit ut muffinsen. Kolla här, hur bra de blev, eller? Ja. De blev jättebra. Nu får vi... Alltså, kolla mitt hår! Det är runt! Du ser ut som en japansk popstjärna! Ja, jag ser ut som en japansk popstjärna! Oppan Gangnam Star. Han vet ju inte om att vi ska pranka honom såklart. Så jag kommer ta bort Rimon sen. Så kommer Tess lägga i kaviar i hans muffins. Det kommer bli helt nice. Okej, så håller vi på att pranka honom. Och vi har tagit upp en muffins här. Och vi har grönt ur den lite inuti. Och ska
Okej, så det jag ska göra nu är att dekorera de här med typ grädde och lite, jag vet inte, jag vill hitta på någonting. Och sen, jag måste hålla reda på allt det där är remont. Kolla vad jag har för cool tröja då. Support eller? Ska man skaka den här? Nej, inte igen. Proud remixerna, tre. Fan också. Fulaste jag sett. Vad fan hände här? Sådär. Det är godkänt liksom. Han kommer inte ha någon aning alls. Vilket gör det så jävla kul. Remon får sitta här. Nej, Remon får sitta där. Där ska han sitta. Okej, grabbar, är ni redo? Va? Är ni redo för mina fina bakverk? Ja. Kom, vi fikar bara så kan vi kolla sen. Ja. Let's fika! Swedish fika! Nej, vad mysigt! Nej, alltså, jävla stryk! Nu har vi alltså ett strykjärn här för att... Strykjärn? Eller strykjärn och strykbräda! Nej. Det är mitt jävla namn, eller? Nej, det är mitt namn. Det är mitt namn! Så, skål! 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 1, 2, 3! Åh, gud! Oj, vad jag köra. Har du fått brädd? Nej. Jävlar! Den var ju god. Fan vad salt den var. Jag har ingen salt. Den är skitsalt är den. Salt? Nej. Har du i salt? Nej. Tror du salt? Nej. Smaka på min. Den smakar skitsalt. Nej. Vad fan är det som smakar salt då? Jag ska kolla min vänta. Det kanske är chokladen. Jag har inte ens kommit till chokladen. Tog du saltchoklad? Ta choklad. Vadå salt? Åh, fy fan vad gott med choklad. Åh, vad gott. Nej, du får mig. Alltså, du kommer ju för fan. Nej, jag har full kontroll. Åh, vad bra. Åh, shit. Det är salt i. I helvete. Vad? Vad salt i? Vad salt? Jag känner inte. Men ät lite till. Det är ju skitmycket salt på grädden. Förlåt, jag vet inte. Jag vet inte. Nej! Jag är inte dum. Nej! Jag känner att så fort jag får grädde i munnen smakar det skitsalt. Ta bort grädden du äter gärna. Nej, om jag gör så här nu. Vad fan? Det är inget. Men Rimon, jag har inte gjort något. Jag har inte gjort något. Du var, jag och Seb, ja ah, nu fattar jag. Bara grejen är så här. Jag och Seb gick in där. Mm. Och du var ensam med de här. Åh, vad fan, hade jag salt? Vad är det då? Det hade jag för fan, sett salt. Kolla, det är salt på, den är salt. Ta en tugga till för att se. Jag svär på Gud. Om du tar en tugga till, så tar jag en tugga. Men det skiter väl jag i om du tar en tugga? Nej, men det är ingen salt. Våra smakar ju asbra. Ja, det är för att man kanske bara saltar en. Du behöver inte salta allihop. Det var faktiskt hon som gjorde något. Jag fattar ju det. Jag har inte gjort något. Nej, jag hade gjort det. Det var hon som väldigt klavade det. Tur att jag inte tog... Men det var bra ändå. Det var bra. Ja. Så jag var jätteförsiktig när jag satt och plockade i den. För jag bara, nu är den... Men kan du inte ta en tugga med saltet då? Glöm din fucking dröm att jag ska käka kaviar och fucking choklad. Mm. Nej, Vilda, Vilda! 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 Okej, jag håller på och vloggar idag igen. Och idag har vi prankat min gode vän, doktor! Förlåt, brorsan. Förlåt, you. Fuck you, han är awesome. Ni får se det i vloggen imorgon. Puss! Okej, det pranket blev inte riktigt som... Eller det blev som planerat. Plus lite till, tack vare Vilda. Ingen var riktigt beredd på det där. Rimon. Han är lösen, Rimon. Då han ska gå på stan och så kommer han lukta grädde nu. Men vi ska till... Vi kommer gå på stan och kanske... Rimon vill köpa någonting på stan, vet jag, innan. Sen, nya kläder. Han vill köpa nya kläder.
Och sen kommer vi gå lite på stan och sen kommer vi köra han till centralen. Nej, men det är lugnt, du får göra comeback. Kan inte typ alla er som jag har prankat, alltså du, pappa, ja, det var ni. Kan inte ni göra en, har jag prankat fler? Jag vet inte, jag ska kasta Linus telefon i sjön i alla fall. Just det, har ni sett det på min, jag gjorde en video en gång där jag kollade så här Snap Memories. Och det var ju han som kastade, nej det var Linus som kastade din mobil i sjön. Mm. Alltså det var ju helt otroligt. Nej, håll längre ut då. Håll längre ut på toppen. Så. Nej, det var Linus! Linus! Det var... Du var också där. Eller kanske för tjejer. Det var kiss. Det är ju den du har. Ja, det är en sån jag vill ha. Doktor av paran nu va? Vad är det för storlek? Skit i storleken, du har ju pengar. Du har ju pengar. Prova den då. Ta dig. Arg. Men det är hetsare. Det är inte hets. Ja men vadå, det gör väl inget om det är lite hetsare. Det är så bättre. Ja. Ja eller? Och, mitt i kassan, ställ dig här. Ställ dig här. Nice. Tack för mig. Nice, ha det så bra. Ja, hej då. Och så kommer vi till Romans tröja. Vad ska du... Ja, vad ska du ha för tröja nu? Ska du ha tröja nu? Nej, vänta, jag ska... Vänta. Vad smittade det var? Men där satte du det? Ja, jag gjorde det! Ja, jag tror inte du gjorde det! Jag har aldrig gjort det. Vad fan går du iväg för? Vad där då? Det var plus med nu, båda gjorde jag där. Asså du! Vad nice! Men jag har väntat så länge. Tack så mycket. Vet du? Nej. Tack och hej. Nej, jag måste ha kanske... 1, 2, 3 ska jag dra. Det är bra. Ja. Nice. Tack så mycket. Tack själv. Ha det bra. Hej då. Hej då. Se baby. Bästa. Min batteri blinkar ju fan. Vi går skynda oss till våran plats nu. Skynda dig, skynda dig, skynda dig, skynda dig. Spring, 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 spring. Ta honom på och spring. Spring, spring. Du måste springa. Spring, spring, spring. Sugrör. Nej, jag har det. Spring. Spring, spring, spring. Så, säg tack för att ni har kollat. Tack för att ni har kollat. Gilla och prenumerera. Gilla och prenumerera. Vi hörs. För vi hörs. Peace. Och så slår du upp kameran.